Is this the real life? Is this just fantasy? Caught in a landslide, no escape from reality. Mama just killed a man, put a gun against his head. Pull my trigger, now he's dead. Mama, life had just begun, but now I've gone and thrown it all away. Mama, ooh, I didn't need to make you cry. If I'm not Niklas med Bohemian Rhapsody. Alexander Kronlund, vad säger vi? Ordet mindfuck, förlåt. Jag hade förberett, som man har förberett så här, ett allvarligt samtal. Mm-hmm. Jag ska förklara varför jag är så besviken och så. Det var ju skitbra. Fan. Du är lite besviken nu. Nej, det var bra. Oj, det var bra. Vet du vad du tyckte var bra? Nej, förlåt, men okej. Du sjöng faktiskt med inlevelse. Du sjöng... och tekniskt rent höll liksom, sen kändes det fånigt i den minut, men så räddade du upp det igen och så blir det fint framme vid bordet och så jag bara nej, jag ger mig. Det var bra. En av de sakerna som är den svåraste med den här låten, det är att hålla tajmingen, och du höll tajmingen så himla bra, och de starka partierna är faktiskt de partierna som folk brukar supergofa på, men du var klockren där, det var jättebra, och jag är fantastiskt. Ja, Niklas, så här är det. Jag tror att alla vet att jag är dålig på pokerface. Alltså, jag ska säga att det här är inte min absoluta favorit. Men vet du vad jag gillar med det här? Det är din attityd, det är din inställning och hur du faktiskt ikväll tar den här stora scenen. På de här 1 minut och 45 sekunderna så bjuder du på ungefär 3 olika känslor och tillstånd. Och du faktiskt levererar känslor för första gången, upplever jag. Tack för det. Ja, och jag gör ingenting annat än att hålla med mina kollegor. Riktigt bra. Nu klättrar du uppåt. Precis som klasseklättermus eller vad heter. Okej.